Det är breda börsfall när marknaden oroas över konflikten i Mellanöstern. Försvarsbolagen de dras med i fallet efter rejäla uppställ senaste åren. Men hur blir det sen? Försvar och rymd idag. Välkomna till Börslunch. Spännande tider. Det är tisdag den 3 mars. Börsfallet som sagt har tilltagit. Vi är ner 3,2% på breda index. Och därför har vi kallat in förstärkning. Förutom Tom Ganskär som sitter bredvid mig från Pareto har vi Joakim Agerback, förstås försvarsinriktad förvaltare på Finserv, och Stefan Gustafsson, överste som numera verkar som styrelseproffs och rådgivare inom försvarsfrågor. Stefan, börsen idag är mycket värre på morgonen i tisdag än vad den var igår, måndag. Har liksom det säkerhetspolitiska läget förändrats det senaste dygnet? Alltså jag tror inte att säkerhetspolitiska läget har förändrats senaste dygnet särskilt mycket. Vi lever i en genuin osäkerhet. Det som driver det här det är Hormuzsundet och problemen som man kan se där. Lyckas Iran stänga igen Hormuzsundet påverkas oljepriset ännu mer än vad det redan har gjort. Annars så vi är mitt inne i en initial del av den här konflikten och det här kriget. Och osäkerheten är ganska genuin kring hur det här fortsätter. Det är farligt att underskatta motståndaren. Alltså Iran har fortfarande, man måste kunna räkna med att Iran kommer att fortsätta kunna göra motstånd under en tid framåt. Men överlägsenheten på den militära sidan från Israel och USA är ju stor. Så med det i botten så tror jag att det här kommer att stabilisera sig något under de närmaste dygnen. Men nyckeln tror jag just nu är Hormuzsundet och hur Kina kommer att reagera på alltihop på det här. För genom den här attacken har man också brutit möjligheterna för samarbetet mellan Iran och Kina inom energisektorn framför allt. Flera väldigt intressanta poänger som jag hoppas vi kan återkomma till. Tom, någon reflektion kring den stökiga marknaden och börsen just nu? Nej, men det har varit otroligt volatilt senaste veckorna och framförallt senaste dagarna med ganska negativa reaktioner sen strax efter 10 igår. Sen i USA såg vi också lite blandade reaktioner. Lockheed Martin var väl upp något där. RTX även de, men det är lite olika exponeringar som gör att man blir osäker på vilka som skulle potentiellt kunna gynnas av det som händer nu och vilka som då skulle missgynnas och effekterna på breda budgeterna. För det jag tycker är spännande, vi har ju verkligen sett hur försvarsbolag har gått bra i början på den här typen av oro, på den här typen av konflikter. Det mönstret ser vi inte riktigt nu. Handlar det om att försvarsbolagen är högt värderade eller just att man är osäker på vart eller hur man är exponerad? Jag tror mycket har att göra med den orderbok som faktiskt finns idag, den kapacitet som är tillgänglig. Vi vet i princip vad man kommer kunna leverera kommande 2, 3, 4 åren. Så att uppsidepotentialen för bolagen i termer av produktionskapacitet är klart mer begränsad. Och sen som du är inne på så är det ju höga multiplar generellt sett som typiskt sett gör att aktierna blir mer känsliga. Vad säger du, Joakim? Jag tror vi har sett det här tidigare också att jag tycker reaktionen i de europeiska bolagen var ganska kraftig igår och Tom är inne på det lite grann att det är ju amerikanska primes och stora försvarsbolag som egentligen har större exponering mot den här typen av konflikt och vad som nu inträffar. Så att det är naturligt att vi fick en tillbakagång, inte fullt lika stark i USA. Sen skulle jag också säga att vi har ju sett den här typen av sentimentrisk, att investerarna i den här sektorn rör sig väldigt mycket. Så man ser också möjligheter till vinsthemtagningar och liknande. Så jag tror att det är viktigt att zooma ut att det här blir kortsiktiga rörelser. Vi har hög volatilitet och den tror jag man ska förvänta sig att den fortsätter. Så vi har haft en stark inledning på året. Och det gör ju också att vissa kan se det här som en möjlighet att gå ur. Men vi ser också att det är många som är sen tillbaka i sektorn. Så att väldigt aktiva aktörer i sektorn skulle jag säga. Du nickar, Stefan? Ja, alltså, de stora tunga trenderna som styr det här är ju skapar en strukturell förändring. Och vi har sett en uppgång i försvarsmarknaden. Försvarsmarknaden kommer att hålla i sig under de närmaste decennierna. Men väldigt högt tryck på leveranskapacitet men också på innovation. Och inom den ramen så kommer det här att röra sig med hänsyn till det dagligdagsa säkerhetsläget såklart. Men grundläggande så kommer de strukturella förändringarna och uppgången att hålla i sig under överskådlig tid skulle jag säga.
Tycker vi ska försöka snacka lite om det, men vi ska notera några marknadsrörelser. Stockholmsbörsen som sagt ner över 3%. Det här följer ju tunga fall i Asien under natten just på grund av Hormuzsundets stängning eller begränsning. Koreanska Kospi stack ut med en nedgång på över 7%. En börs som är upp över 34% bara i år. Och så har vi oljepriset. Ja, det fortsätter upp och det med besked. Brent kostar över $82 fatet och så ser vi stora rörelser i gaspriserna. Upp 35% här i Europa. Det här följer ju då en nedstängd produktion i Gulfen, liksom förstås minskad trafik i Hormuzsundet. Guldet det backar marginellt. Det är knappt $53,000 unset nu. Silver är ner desto mer, ungefär 6%. Vi får se om det här blir en inflationsdrivare. Det beror ju på hur lång krisen blir. I nyhetsflödet noterar vi stigande inflationsdata i EU. Än så länge måttfulla 1,9%. Ska vi prata lite om de här drivkrafterna? Ja, exakt. Och vad det här kommer få för konsekvenser på sikt. Vad är det ni ser som Europa behöver satsa på nu? Nej, men det man kan säga tydligt är att under slutet av föregående år så kom ju National Security Strategy, sen National Defense Strategy i USA, och vi ser ju ytterligare USA är tydlig med att man vill fokusera på andra regioner, vilket gör ju att det blir ett glapp i Europa och vi måste bygga upp kapacitet i väldigt många områden. Så att EU har ju varit ganska tydlig med vilka områden vi kommer behöva sikta på och bygga egen kapacitet. Men det är lätt också att tänka, vi har frågan om produktionskapacitet och förmåga. Den här rebalanseringen skulle jag säga kan ta 10-20 år. Och att vi måste försöka söka ett nytt samarbete med USA, men vi måste ha ett mycket lägre beroende. Och nu tror jag vi ser här i bild ett par fokusområden som EU pekar ut, och det är ju luftförsvar då givetvis. Radar och surveillance, alltså övervakning helt enkelt. En helt annan förmåga inom rymd och sen givetvis då obemannade system och givetvis högre teknologisk nivå på det hela. Så det här är ju fokusområden. Jag tror också viktigt när man tittar på försvarsbolag på sektorn. Vilka områden är det som prioriteras? Vi vet att det är ett strukturellt långsiktigt tema som Stefan säger. Vi vet också att vi har höga ambitioner, men att den här kurvan på tillväxt sannolikt kommer bromsas lite av den här begränsningen i produktionskapacitet, men sannolikt egentligen kommer pågå längre. Så det är viktigt att titta på vilka sektorer som växer mest egentligen. Jag vill höra båda era tankar om det. Om vi börjar med Tom, du jobbar ju med konventionell bolagsanalys förstås också, titta på enskilda bolag. Vad tänker du när du ser den här typen av strukturella inflöden till bolagen du bevakar? Ja, men det är klart väldigt kul att se hur mycket pengar som kommer in i systemet och hur mycket bolagen faktiskt kan dra nytta av det. Det är alltid diskussionen, vad är värt att investera i? Vad får du för avkastning på 10, 15, 20 års sikt i termer av kapacitet? Ska man leta samarbetsavtal med bolag i Asien om man nu ska rebalansera USA? Hur ser den geopolitiska risken ut framöver? Så det är många stora frågor som behöver besvaras, men jag tycker ändå att det är rätt riktning man går åt, och man har insett från försvarsmakternas håll att det är tempo som gäller. Och det syns i allt från mindre tester och SOP för robotar till stora inköp av luftvärnssystem. Dina tankar? Ja, alltså som bilden visade där alldeles nyss, Europa behöver satsa, komma ikapp i olika segment fort. Rymd kanske är ett av de allra viktigaste, det är den 5:e domänen nu i militära sammanhang. USA är väldigt starka där. USA samlade governmental expenditures i rymd motsvarar hela världens samlade i övrigt. Hela världen i övrigt samlade investeringar. Det säger lite om den tekniska utvecklingen och vilken kapacitet USA har där. Europa ligger långt efter. Man satsar nu på Space Shield, också det drone-initiativ, och det bygger egentligen på samma sak. Vi behöver en fungerande rymdinfrastruktur där uppe för att kunna föra över information till alla olika delar av samhället som behöver den här informationen. Satellitkommunikation är då extremt viktigt. Vi behöver också insamlingskapacitet och analyskapacitet, för det är datafusion. Vi ser det i det krig som pågår nu, datafusionen, där man använder information från satelliter, från drönare, från alla möjliga olika källor och människor. Fusionera ihop det där och få fram exakta lägen och kunna genomföra precisionsinsatser. Och där ligger Europa långt efter, och där måste vi satsa. Vi har inte den här rymdinfrastrukturen mer än i vissa segment.
Det blir väl också tydligt med de här militära operationerna som har varit i Venezuela och Iran nu, vilken förmåga USA besitter. Den förmågan har vi inte riktigt i Europa. Nej. Och då måste vi bygga upp den och där är rymden en nyckel. Så att underrättelse, spaning är otroligt viktigt. Sen är det ju, tycker jag, olika typer av kapaciteter. Du är inne på, vissa kommer ta lång tid att utveckla. Men sen ska man också se att antidrönarsystem, där sker en väldigt snabb utveckling. Och den kapacitet och förmåga som utvecklas i Ukraina är ju otroligt snabb. Så det gäller ju för Europa att försöka införliva det här i sitt eget försvarsutveckling. Otroligt viktigt, otroligt snabb utveckling, samtidigt också otroligt kapitalintensivt. Tom, hur tänker du på det? Nej, men det är ju stora investeringar som ska in, framförallt inom rymdsegmentet. Vi har sett liknande utveckling i brett försvar om man tittar på de som är exponerade mot tidigare faser. Men just att kunna realisera och visa på kassaflöden och intjäningsförmåga i rymdbolagen är någonting som de har arbetat med under en längre period. Och jag tror vi börjar se en omställning i hur man sätter upp affärsmodellen för rymdbolagen också. Så jag tror att det kommer följa mycket av det tidigare försvarsspåret som vi sett senaste 5 åren. Men att man fortfarande ligger lite senare i cykeln då. Är det svårare att investera och analysera ett rymdkopplat bolag för att ha mer teknisk osäkerhet jämfört med en ammunitionstillverkare som Rheinmetall eller mer konventionellt försvarsbolag? Ja, men det är klart, teknikhöjden är klart mycket högre. Det är andra typer av inköpsorgan. Också det är en annan strukturell bild man måste bygga upp för sig själv. Det är lättare att se framför sig stridsvagnar och luftvärnssystem på marken än vad som faktiskt händer uppe i rymden och de komplikationer som det innebär att vara ute i ett vakuum. Så att ja, det blir absolut svårare. Men Europa har varit väldigt institutionellt präglat när det gäller rymd. Vi har litat på de stora europeiska institutionerna, ESA och EU och de investeringar som sker därigenom. Och inom rymdsegmentet och den här delen av rymdsegmentet så är det ju stater som är kunder. Men det finns ju också exempel på bolag som har brutit sig ur det där och levererar kommersiella tjänster. Ovzon är ett sådant exempel som levererar en av världens ledande satellitkommunikationslösningar som är byggd från början för konflikt. Det har gått väldigt bra. Det är helt och hållet publikt med investeringskapital som har tagit det här fram till egna satelliter och ett helt eget system. Så det finns exempel i Europa på bolag som verkligen kan bryta ny mark och som går fort framåt. Men det som jag ändå funderar lite på när jag säger USA har kommit otroligt mycket längre än vad Europa och Sverige har gjort. Ser ni att europeiska bolag kan stå sig i konkurrensen med USA? Jag tänker att amerikanska bolag tenderar att vara mycket större. Ja, alltså inom rymdsektorn så har det varit så att svenska bolag, Sverige har 50-60 rymdbolag ungefär och huvuddelen av marknaden finns i USA. Det är väldigt lite som säljs i Sverige, nästan ingenting. Europa lite grann och Europa kan betala för utveckling och sådär genom de olika institutionella fonderna. Men det är ju USA som är den stora tekniska marknaden, stora marknaden även för de här bolagen. Och det är ganska bra det. För det här binder ihop Europa och du är inne på ett nytt sätt att närma sig USA, ett nytt sätt att samarbeta. Och där har industrin en väldigt stark roll. Den här teknologin som Europa besitter är attraktiv i USA och det visar siffrorna i de här bolagen som försörjer sig på det. Och nu strömmar pengar in i rymdsegmentet i Europa och det finns stora möjligheter till en catch-up i det här och stora behov av en sådan. Så jag tror att det här kommer att gå mycket, mycket snabbare framöver än vad vi hittills har sett. Och det måste det göra. Ja, det måste göra det. Absolut. Just att vi kan beställa, eller att man har så pass mycket export till USA är ju ett sätt att finansiera vår egen förmåga. Absolut. Och sen tillbaka till de här målsättningarna är ju att om vi tycker att vi måste ha den här egna förmågan, att vi inte vill riskera att underrättelse slås av och liknande, då måste vi ju strukturellt finansiera det här långsiktigt, vilket också kommer bygga förmåga. Men det kommer ta tid. Från USA till Europa vill jag gå från stora till små också. Vi har ju tjatat oss till leda om att småbolagen går dåligt i generella termer i den här studion. Men det gäller försvarsbolagen också, eller hur? Ja, men det stämmer bra. Det har varit kraftig underperformance för många av de här small mid-cap-bolagen. Likviditeten har tenderat att komma ner lite. Och den här grafen visar ju aktieperformance de senaste åren. Där röda är europeiska large cap-bolag som har gått otroligt starkt.
Och som du är inne på, det är ett brett tema, inte bara försvar, men jag tycker det är extra tydligt just kundrelationer och partnerskapen man har i ett Mildef till exempel kontra BAE Systems som är deras huvudkund. Men ser du att de mindre bolagen, samma fråga som på rymdtemat, kan de mindre bolagen stå sig mot de större? Ja, men det tycker jag absolut. Man har ofta ganska nischade produktportföljer. Det är inte så att man går ut och tampas mot de absolut största spelarna, utan du har en unik produkt i ett nischat område och kapitaliserar på det i allt större utsträckning. Sen har vi sett flera bolag som försöker bredda portföljerna och ta del av en större del av marknaden helt enkelt. Och det kommer såklart med kostnader också. Men återigen är det i leveranskapacitetsproblematiken som just små försvarsbolag har straffats senaste åren, där de större bolagen har haft en lite större buffert på vad man lyckas få ut från systemet. Men å andra sidan, innovationskraften i de mindre bolagen är mycket, mycket snabbare. Det går mycket fortare där. Problemet för de allra flesta innovativa mindre bolag, det är de långa upphandlingscyklerna i Europa. Vi kan jämföra med USA igen där och med deras nya acquisition strategy på den militära sidan, där man går mycket, mycket snabbare framåt och ger kontrakt till mindre bolag. Och med kontrakt i botten så kan också privat kapital komma in på ett säkrare sätt. Alltså en sådan modell behöver Europa också. Och det finns en kultur i de stora institutionerna, Försvarsmakten i Europa, att man jobbar inte så riktigt. Man litar på de stora tunga och de brukar säga att det tar någonstans från 3 år från ett behov till realisering av behovet. Och de 3 åren ska ett litet innovativt bolag betala löner och överleva utan att ha fått några pengar för kontrakt. Och det där måste ändras radikalt för att få fart på det här. Och det är på gång. Vi kan höra det från alla länder i Europa, från EU-kommissionen och alla de stora tunga institutionerna att det är precis det här man vill. Men vi är fortfarande fast i processerna. Men det här kommer att förändras nu fort. Och då kommer de små bolagen att få en renässans på marknaden. Jag är alldeles övertygad om det. Jag antar att Tom håller med. Jag vill höra om ett par toppicks. Men delar du det här resonemanget? Finns det mera värdeökning att hitta i mindre spelare på försvarssidan på grund av den här dynamiken? Ja, jag tycker det är väldigt viktigt att se hur det kompletterar. För att vi har höga värderingar i en hel del europeiska bolag. Det är viktigt att se hur de utvecklas som följd. Men det är också viktigt att se hur kan de mindre bolagen komplettera europeisk försvarsförmåga. Och då finns ju några exempel på bolag som vinner väldigt stor andel ordrar som är intressanta. Sen ska man ju vara ärlig med att vi har fortfarande den här upphandlingsprocessen där primes favoriseras i hög utsträckning. Man hinner inte upphandla tillräckligt med små bolag, så att det finns ett önskemål att de ska in under stora bolags ramavtal. Men det gäller ju att verka mot det och sätta hög press på våra försvarsmakter i hur upphandlingen går till. Det går väl också mellan OEM och small cap-bolagen och underleverantörerna, liksom riskfördelningen däremellan. De stora bolagen vill inte ta på sig kontraktsrisken, gillar gärna att skicka ner det till underleverantörerna. Absolut. Som dessutom har svagare balansräkningar. Ja. Tom, du täcker Saab, du täcker också en Viso, W5, Kongsberg och Mildef. Den sistnämnda är ett bolag du har nämnt här i sändningen. Då tolkar jag som att det är lågt värderat lite på grund av den dynamik vi pratat om. Jo, men det tycker jag absolut. De hade ju en fantastisk resa i slutet på förra året, eller slutet på 2024 in i 2025. Sen dess har man stött på lite leveransproblematik helt enkelt och haft mycket blankare på sig också i en aktie som blivit egentligen mindre och mindre likvid och samma med att market cap har kommit ner. Men en fantastisk tillväxtresa, starka orderböcker in i både det här året men även kommande åren och just den här kopplingen till OEM, sen framförallt då BAE Systems som även tillverkar upp i norra Sverige som otroligt bra språngbräda för dem. Ja, det är ju det. Men jag tror också att det är viktigt att titta lite grann på vad det är för bolag man tänker sig investera i. Alltså bolag som kan leverera en hel förmåga eller en delförmåga som en tjänst eller som en infrastruktur för att ta det här vidare. Ett sådant bolag är snabbare och går snabbare, medan underleverantörer, som du var inne på, som levererar komponenter, låt vara väldigt innovativa och viktiga komponenter, har ett mycket större beroende av de stora bolagen och de långa upphandlingsprocesserna. Och det kan man också titta lite grann på. Och återigen, Ovzon är ett bra exempel på det. Ja, där har du ju integrationsaffären i Mildef som kanske bättre pluggar in i det du säger också, att man kan ta affären direkt från slutkunden och vara mer av en systemintegratör där det egentligen bara funnits Saab tidigare. Precis. I en allt större skala. Ja.
Tom, vi ska tacka dig så mycket. Du ska vidare. Det har varit väldigt spännande att höra dina tankar om det här. Vi ska fortsätta prata försvar alldeles strax. Men som vi har nämnt ett par gånger här i sändning, börsen faller kraftigt. Många funderar nog på hur man ska tajma marknaden i det här. Chris Linde på ABG var här i morse och diskuterade Wall Streets historiska rörelsemönster i de här lägena. Tittar man då från starten av den här incidenten tills att botten nås, så ligger någonstans mellan 4-7% beroende på kolla average eller median någonstans grovt. Och sen då ska marknaden efter det återhämta sig igen någonstans. Och så tar det här någonstans i snitt mellan 10 och 25 dagar. Och sen finns det då perioder som har varit otroligt mer utdragna såklart. Ja, lite av det Chris Linde sa i morse, hela det klippet finns på sajt. Är vi för entusiastiska i börssammanhang att försöka tajma kriget? Nu vill alla liksom säga hur långt det ska hålla på så vi kan ta våra bets vid ett tillfälle. Jag undrar vad en gammal militär tänker om sådana övningar. Alltså den här konflikten kommer att bli utdragen. Det här har förändrat de säkerhetspolitiska förhållandena i Mellanöstern radikalt. Så det här kommer att ta tid. Under den här tiden så påverkar de strukturella förändringar som vi har sagt tidigare. Man kommer att fortsätta ligga högt, men det kommer att variera under dagligdags med hänsyn till oljepriset. Alltså Hormuzsundet igen. Lyckas man stänga det? Iran har minubåtar, man har minor och den där typen av krigföring som är svårare att komma åt. Det kommer att påverka och då kommer det här att bli rörligt. Och det finns många sådana parametrar att väga in i det här som kommer att påverka över dagar och veckor. Men långsiktigt så kommer trenden att kunna hålla i sig i försvarsindustrin att det här ligger högt. Underskattade USA det här i förhållande till att man med som precision kunde hantera Venezuela? Det tror jag inte. Jag tror att man har räknat med det här, men det tar tid att öppna upp på ett bra sätt. Och man kan aldrig vara riktigt säker på vad motståndaren gör. Men någon direkt underskattning skulle jag inte tro att man har, åtminstone inte från militär sida, har ägnat sig åt. Sitter du och spekulerar i liksom militära operationer, hur det går? Är det fruktbart för dig som investerare? Nej, men egentligen det vi tittar på det är egentligen hur vi sätter samman en portfölj som helhet och hur vi tar höjd för det här. Market timing är svårt. Det gäller att se till att vi har en exponering mot när de här geopolitiska spänningarna ökar och se till att vi kan ge den diversifiering mot investerare. Vår fond passar ju väldigt bra ihop i en portfölj så. Men att försöka ha den synpunkten eller ha den infallsvinkeln att vi ska tajma det är svårt. Då är det snarare tycker jag att försöka se vad är det som kommer påverkas i sådana här tillfällen som är förväntade. Det var ju förväntat med ökade geopolitiska spänningar och den här typen av konflikter i Mellanöstern. Och jag tror att det är möjligt att vi kan få liksom en nedtrappning av den, men att den liksom långsiktiga ökade risken i Mellanöstern är nu ett faktum. Så att nu när vi blickar ut över världen så har vi en helt annan geostrategisk kontext. Vi har Latinamerika som är inblandat, vi har Mellanöstern och någonstans är också det här en strategi från USA att försvaga Kinas position som jag är inne på. Så att det här påverkas ju kraftigt och Kina ska vi verkligen inte underskatta. Så att vi får se hur det här utvecklar sig. Du har varit inne på Irans kapacitet. De har en av de starkaste missilkapaciteten och förmåga. Har möjlighet att störa, men de behöver ju själv komma ut med sin energi så att säga. Men då får du igenom någonting. Allting stoppas ju. Just nu. Just nu. Varför skulle det förändras? Det beror alldeles på hur koalitionen Israel-USA lyckas med att radera ut de möjligheter Iran har för att stänga Hormuzsundet och påverka hela det här läget. Men jag tror att om man zoomar ut lite grann så den stora parametern det är förhållandet Kina-USA. Så vad gör Kina? Hur svarar Kina på det här och hur kommer det att påverka? Men när den geopolitiska kartan ritas om och de militära strategierna förändras, hur förändras din strategi?
Nej, men om man säger, det som driver försvarsbolagen långsiktigt är ju hur stora försvarsinvesteringar som görs och vilka förmågor och vilka sektorer, precis som vi har varit inne på. Så det är vår huvudsakliga del. Vi pratade lite grann om att Kospi var ner kraftigt här i Sydkorea. Samtidigt var Hanwha Ocean, Hanwha Aerospace och sydkoreanska bolag upp väldigt kraftigt. Så det är ytterligare, det är den här regionen USA fokuserar på. Så vår uppgift är att se till att vara exponerad mot det som driver tillväxt och långsiktiga vinster i bolagen. Men sen också förstå att det här är extremt komplexa sektorer. Händelseutvecklingen kan gå snabbt och därför behöver vi en diversifierad approach. Så att vi är ju globala i våran approach och det tror jag är helt rätt. Speciellt som vi ser de här dagarna. Ja. Det är inte alls säkert att du får ett förväntat utfall vid en viss geopolitisk utveckling. Tänkte vi ska prata om ett par diversifierade geografiska bolag som Exakt, jag skulle säga, vi brukar alltid prata om Saab och Invisio. Det har vi gjort också idag. Men finns ganska mycket försvarsbolag. Det finns mycket att prata om. Vi ser några av dagens stora rörelser här. Men vi ska prata om Exail Technologies och Avio som en gång i tiden var Fiats luft- eller flygdivision. Ett franskt och ett italienskt bolag alltså. Precis. Nu har vi har ju pratat rymd lite grann brett, men vi har inte pratat så mycket Arktis. Så tittar man ut så man ut. Arktis är också ett otroligt viktigt område. Och nu kan man ju också se att om vi ska försöka ha kapacitet där och framförallt europeisk kapacitet och många medlemsländer måste bidra, även sydeuropeiska, så kan ju det sätta bolag som har tåligare typ av militära system i en bättre position. Det kan vara Babcock, Saab och så vidare i sammanslutning. Men Exail då, det är ju ett undervattensdrönarföretag som vinner en väldigt stor andel av ordrarna. Så det här har att göra med maritim säkerhet som är högaktuellt för Arktis. Vill du flyga in något på Arktis? Intressant ämne. Ja, alltså, det finns väldigt mycket att säga om Arktis. De tunga drivande trenderna bakom med mineraler och transportleder och sådär är en sak. Säkerhetspolitiskt med missilbanor och sådär som går över Arktis är en annan. Men det man också kan se nu, det är ju ett exempel på betydelsen av Arktis. Om nu Medelhavet slås igen för transporter, ponera att det händer någonting i Suezkanalen nu och det inte går att köra med transporterna där igenom, då är vägen runt Goda Hoppsudden. Men de som har kapacitet att ta vägen över Arktis, de kan ju, jag menar Kina visade förra året att man kunde ta den traden på 22 dygn. Och då har man vunnit enormt mycket och det driver ju på att öppna upp Arktis och få en säkerhet i Arktis för transportleder. Ja, det är andra förmågor som isbrytare som är väldigt aktuellt där. Då är Hanwha aktuellt igen. Ja. Finska aktörer, norska aktörer. Så att vi ser att det blir en väldig skillnad. Sen såg jag att, ni pratade ju också om igår det här med geopolitisk risk och att det kunde vara kortsiktig noise och så vidare. Man ska ju se också det att sen 2022, själva författarna till det där geopolitiska riskindex, de har ju konstaterat i sina slutsatser att vi är på en strukturellt högre nivå och att det här ger ju geoekonomiska effekter som är långsiktiga. Men vi ser den här typen av chocker med kraftiga uppsidesrörelser, kraftiga tillbakagångar, men vi måste förstå att det här är en del av en ny geostrategisk kontext som blir långsiktig. Ja. Jag vill få ett slutord ifrån dig, men kan du ge mig en halv minuts pitchen på Avio också? Ja, men Avio, vi pratar om egen access to space. Avio är sånt som är inblandad i stora europeiska program, Vega-programmet, Adrian-programmet och så vidare. Italien är en stor bidragsgivare till European Space Agency och sådär. Och då är det också förväntat att det kommer. Så vi kommer göra de här stora investeringarna i de här bolagen. De ligger helt rätt i att ha de här typen av förmågor. Kan vi kombinera de här som ligger strukturellt rätt med de här små uppstickarna som Stefan är inne på, då får man en väldigt bra exponering mot ett långsiktigt strukturellt case i rymd. Mm. Stefan, din reflektion när du sa att den här konflikten kommer troligtvis bli ganska långdragen. Vad är din reflektion? Hur tänker du nu? Ja, men du var inne på det. Det här kommer att påverka behovet av försvarsinfrastruktur, försvarsförmåga, innovationskraft och sådär. Och driver på den tekniska utvecklingen ytterligare. Och när man tittar på det här så allting hänger ihop med allt där nere. Och de enda möjligheterna som egentligen står till buds att få allting att hänga ihop med allt på ett säkert sätt. Kunna vidare samla in
processa och vidarebefordra information där satelliterna har en avgörande betydelse. Och den som har den bästa rymdinfrastrukturen har en väldigt, väldigt stor fördel. Och med bästa i det här fallet så innebär det att den ska vara säker, den ska vara mobil och den ska ha tillräcklig kapacitet. Och vi kommer att se AI-teknologi som finns uppe i rymden. Vi kommer att se satelliter som samlar in. Vi kommer att se andra sensorer som skickar upp informationen till processning där uppe och vidarebefordras ner till stridande förband. Processad och klar. Och det där kommer att gå oerhört mycket fortare än vad det gör idag. Oerhört fort gick också vår halvtimme tillsammans. Stefan Gustafsson, Joakim Agerback, stort tack för att ni varit här, förstås tillsammans med Tom Ganskär från Pareto. Nicky och jag tackar för oss. Börsens tillbaka förstås som vanligt 11.45 imorgon. Ha det gott! Trevligt. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.